Nu hoppas jag att du ser mig. Can anybody tell me what level of these four things? Jag tror chatten, ja, hjälp Padelmania att berätta ner. Så slipper vi. Jag måste vad händer? Titta, här. Kolla Wimman. Han river. Jag går och rasar. Undrar om vi fick med allting. Ja, vi ser. Vi ser. Tyvärr fick vi kanske inte med hela sekvensen när han ramlar in. Se. Men det händer ju alltid någonting där Wingman spelar. Ja, vilken artist.